Marcus Rosenberg, blev 0-0 i helgen mot Halmstad BK. Hur har ni laddat om inför onsdagens match? Ja, det var tufft. Tungsprunget och tufft underlag och en ganska dålig första halvlek. En betydligt bättre andra halvlek där vi skapar tillräckligt mycket chanser för att vinna. Men nej, vi har inte riktigt marginalerna med oss. Så att det gäller bara att ladda om. Det blir en totalt annorlunda match där vi får fokusera på defensiven och ett Real Madrid som kommer på besök. Just det, Real Madrid som också spelar 0-0 i helgen mot Malaga. Hur spelar det in just matchen tidigare? Nej, det spelar väl inte in så mycket. Det som jag ser positivt från den matchen är att man kan plocka väldigt mycket från vad Malaga gjorde. Hur de jobbade i defensiven och se hur Real Madrid arbetar när ett lag ställer sig djupt och jobbar ihop. Det är inte så många gånger de får känna på det i Spanien, för de flesta spanska lagen kör bara full fart framåt. Så att Malaga var lite annorlunda än vad de brukar få möta i Spanien. Så att mycket att lära därifrån. Nu sa du just Malagas defensiv. Innebär det att vi får se till defensivt Malmö FF? Ja, kommer Real Madrid på besök så måste man ju fokusera på defensiven. Sen vet vi vad vi kan göra offensivt och vad publiken kan göra med oss här. Men det gäller först och främst för oss ute i Europa att sätta defensiven och arbeta utifrån det. Ett annat Madrid-lag var här förra året. Förvisso blev det förlust, men ändå säger att det är den bästa prestationen från Malmö FF förra året. Matchen mot Atletico, hur mycket tänker man på den så här i år? Nej, det var en fantastisk match och den nivån vi måste komma upp i nu på onsdag. Och så måste det vara lite flyt. Och så måste Real Madrid ha en dålig dag. Det är mycket som spelar in om ett Malmö FF ska ha chans mot ett Real Madrid. Du brukar prata rätt så mycket med motståndarna under matchen och du hade en period i Racing Santander. Spanskan, hur är den? Ja, den är sådär. Men jag kan ett par ord som kan vara nödvändiga att ha. Hur kommer du ihåg de matcherna mot Real Madrid? Ja, vi spelade full fart framåt, så vi förlorade 6-1 borta och tappade väl en 2-3-0 hemma kanske, men vi hade inte en chans. Just som du säger, när spanska lagen går full fart framåt, varför gör de det när de vet om det? Ja, de kan ju inte riktigt det defensiven. De vet inte riktigt hur de ska spela. De är vana vid att spela sin tekniska fotboll och försöka rulla alltid, och då är det svårt att ställa om. Vi svenskar är väldigt organiserade och utgår alltid från defensiven, så att det kan man säga i Allsvenskan också, att det är svårt att luckra upp även de små lagen, och det är ett helt annat synsätt på fotboll. Men du har lag som är fast i en viss mall. Vi hade Salzburg här som spelar sitt spel hela tiden. Innebär det att det finns samma sätt att läsa Real Madrid som det var med Salzburg? Nej, de är svåra att läsa. Det är världsspelare på alla positioner och allt kan hända liksom. Så att men det gäller ju att försöka hitta fokus på vad de kanske inte gör jättebra och var man kan såra dem när man vinner boll, och ligga tight på ett par spelare som speciellt Ronaldo. Inte ge han yta och tänka på just fasta situationer i närheten av straffområdet. Man kanske ska stå upp extra länge och hjälpa varandra. Så att sen kan allting ske såklart. Om man ska summera Olympiakos, Juventus och Atletico Madrid matcherna hemma, vad var det ni gjorde så bra då? Vi spelade kompakt. Vi utgick från defensiven, men vi anfallare på den tiden då jobbade vi bra ihop. Man var inte så ensam som vi kollade vi detta året i Paris, och kände sig väldigt ensamt hela tiden. Vi kom för långt ifrån varandra, jag och Nikola. Och vi kanske kom med för få spelare upp i offensiven. Kanske för att vara lite för fega också. Men det beror också på den starten. Håller du de första 20-30 tätt och man känner att inte de skapar så mycket som det egentligen var. Både Juventus och Atletico och Olympiakos, så får man en boost av det. Så att det blir intressant. Just de punkterna du tog upp nu, det känns som det är någonting som ni har pratat igenom. Ja, det är väl klart. Vi har jobbat jättemycket med det även förra året. Redan från när vi kollapsade Prag borta andra halvlek, att vi måste hjälpa varandra betydligt mer. Vi måste vara mycket mer kompakta i alla lagdelar. Att vi aldrig kan lämna en mot en på kanterna. Och det är väl extremt just denna matchen med de kantspringarna som de har. Känslan när du går in på planen och hör Champions League-hymnen? Nej, det är en god känsla. Det är speciellt, har jag sagt hela tiden, när man
bär MFF-tröjan och är i Champions League. Trodde man aldrig man skulle få göra och nu gör man det för andra året. Så att det är, man är stolt.